Känns typ APK att sjunga Sunday Bloody Sunday. Är det för att den svenska tolkningen? Är det du syftar på? Nu ser jag. Med tanke på vad man hör i huvudet direkt. Ja. Orkar inte läsa. I have a diary just like Moom. Unlike her though, I don't wear a long face when writing, but I do love to write my thoughts. And about Martin most of all. I love talking about him. I think he loves me too. Just like in Romeo and Juliet. People don't like it when I see him. Only because he's a blur. Det är ett efternamn by the way. Det uttalas blur. But just like in the story, nothing can stand in the way of true love. I lost appetite. I can't sleep anymore. Every waking hour, intense shivers run through my body. Dad's making me see Dr. Burford with his big hands touching me everywhere. His foul breath exhaling all over my face. Yuck. I'm not sick. I'm in love. I love Martin so much. There's nothing like I like better than thinking about us playing together like we always do. I wonder if he found the key I lost the other day. He was pretty sad when I did, because it's for his dad's garden shed, and Martin has always been afraid of him. I think Martin's dad is a bit like Dad's god. The key fell in a burrow next to the shed. Poor Martin, he cried like a baby, but I still love him. Vi hittade den nyckeln. Men då vet vi ju vem... Okej, så Martins house, det är ju då Bläs här uppe. Och då vet vi ju var skattjakten börjar någonstans. Jag tänkte inte ens på att det var deras. Orättvis mot låten. Ja. Det är olyckligt. Det är lite som typ att... vad är det? Är det inte typ L'amour toujours av Gigi D'Agostino som har blivit en sån alt-right låt? Man bara, thanks. Typ. Works of art from a future artist. I must sell that. Okej, ska jag se om man kan fota den här cribben. Okay. Jag vet inte riktigt vad man använder kameran till när den liksom är användbar, så att säga. How did they draw the sun? It is impossible. Religion was very influential throughout Quebec many years ago. Indeed, it was surprising that Carl did not come across a single chapel since arriving here. Till stadens försvar så har vi verkligen inte åkt in i stan. Vi började där och har vi åkt hit. Ja, förutom upp hit. Finns kanske ett chapel någonstans liksom. Så trist, men jag motarbetade hårt på Gigi-låten. Pumpade den högt hemma trots kanontationerna. Intressant ord. Vi måste ta tillbaka den från SD-rövarna. Word. Jag dunkade den. Jag hade en, tror jag i början av sommaren så hade jag en så här 90-tals techno-playlist som jag bara öste. Och den var en av låtarna som man bara så här, fan, den här är fan bra alltså. Okej, ska vi se om det finns något i skjulet. Ingen lampa. Och vi fick lampa. A true Catholic always strives to keep lowly temptations at bay. Obviously, Carl thought, someone in this house wasn't doing a good job at upholding the Holy Bible's teachings. Okej, undrar vad den här nyckeln är till för. Har vi hittat någonting där man behöver en small key?
Ja, det kan jag göra. Jag tror att det kan ha varit... Jag har 2 players. Jag har en som heter Gammeldunk som bara är typ 90-tals techno. Eller ja, tidigt 2000-tal. Till Blue Dabadi är med där. Jag vet inte om vilken gräns eller vilken sida av gränsen den är på. Sen har jag en som bara heter Nostalgi. Som är massa fucking... vad heter de? TLC och Destiny's Child och annan manlig musik. Okej, nu får vi läsa den. Alltså, jag förstår inte. The Dards had vacated the premises. Carl gathered they would be of no help. Okej, jag antar att jag bara behövde kolla mer i huset innan jag fick kolla den här. Okay. Jean-Luc never had a knack for mathematics. Try as he might, he'll never realize that he simply cannot be the father of the child I'm bearing. But how can I be sure? I have to keep this a secret, at least until the time is right, when it'll be safe. Dr. Buapse told me it would start showing soon, that I couldn't keep it hidden forever. Gotta muster courage, he said, with his usual condescending tone. Courage to face what's coming. But he doesn't get it at all. For him, I just had some childish affair. He doesn't realize I brought eternal damnation upon myself. Just only extremt kristen. Marie is very sick and Jean-Luc plunges into despair. I told him nothing about the evil growing inside of me. Sometimes I get the feeling that he can see right through me. My Marie's suffering and I'm... My Marie's suffering... det kanske är My Marie, så ett namn. My Marie suffering and I'm the one to blame. Oh, Lord Almighty. Why do children have to pay for their parents' sins? Det här spelet... Jag hade gillat om det fanns någon så här indication på typ så här... Typ, här finns det... Jag vet att det kanske skulle gamify det lite för mycket, men så här finns det 25 saker att inspekta och 10 saker att loota. Så man får en liten completion-känsla i alla fall. För nu säger jag vet inte, jag hittar en nyckel men jag vet inte vad jag ska ha den till typ. Och det är så den här nyckeln kanske är någon annanstans. Hur vet jag? Jag vet inte vad det är för spel. Det är mitt bekymmer just nu. Men vi fortsätter. Jag tror att vi har kollat tillräckligt här. Jag tror att jag också övertänker spelet lite. Lite för icke-handhållet, yes. Det känns som att jag typ vill ha någon form av indication för vad jag ska göra och vad spelet går ut på. För just nu är det lite walking simulator, vilket är fine om jag vet om att det är så. Det är det som är mitt bekymmer. Oops. Vad ska jag göra? Jag ska höger här. Det är nästa hus. Men typ just nu vet inte jag riktigt varför jag lootar saker, alltså vad jag har för användning av dem och hur liksom vad det är för gameplay som faktiskt erbjuds. Men det verkar ju som att man bara liksom går runt och läser och hör storyn lite. Vilket som sagt, om det är så är det dunderfine. För att då behöver jag kanske inte överdriva om jag ska hitta allting i varje hus och sånt där. Om jag ändå inte kommer ha användning för det sen. Cher Monsieur Roy. Dear Mr. Roy, I'm writing this because I feel guilty. The other day, Martin and I were taking a stroll not far from your house and we saw that the door to your shed was open. I wanted us to mind our own business, but Martin likes living on the edge. He took a few shiny things, including some bullets. Now, my dad always told me never to play with those things, so I immediately put them back. But Martin hid the other things. I confess, Mr. Roy, I have so many regrets, but you mustn't call the police. You won't call them, will you? My father would be so angry. I will bring back all your things, I promise. Marie Bedard. Jag gillar inte när man läser saker utomhus så låter det som att någonting går runt. Om jag tänker på att det ska finnas ett monster här någonstans, allegedly, så blir man ju lite nojig. Stanna. Easy.
jag få loota dig? Okay. We fled. It was getting too dangerous. More people live in North Manastan. It'll be safer there. Jean Roy. It was a classic Canadian house, except for the absent horde of kids that would normally be swarming about. Jag har ingen logg. Lyckligtvis har jag stashat det i bilen. Får du som är monstret. Kan vara. Jag hade den idén aslänge när jag var mindre. Att typ ett spel där man går runt och skjuter zombies. Eller man dödar zombies på något sätt. Sen i slutet så revealas det att det är du som är zombien. Men du har alltså felvis. Och du har dödat en massa oskyldiga människor. För att du trodde att de var zombies. Får ni det? Det har säkert gjorts också. Simone de Beauvoir, Claude Lévi-Strauss, Hannah Arendt, Roland Barthes. Carl was surprised by the literature filling this liberal-leaning bookcase. Could there really be intellectuals dwelling in this far-off land? Sjätte sinnet zombie. Jag vill säga en annan film som är en mycket, mycket bättre jämförelse. Men det är ju risk att jag spoilar twisten i den filmen då om jag ens säger vad det är för film. Död telefon. I'm a fire starter. Lite som att jag spoilade sjätte sinnet, men alltså filmen jag pratar om är typ lika gammal som sjätte sinnet också. Så det känns lite så här, har du inte sett den med det här laget så kommer du nog aldrig se den. Och om någonting så kanske jag får det att vilja se den om jag spoilar att det finns en twist. The photograph was snapped not too far from here, Carl noticed. The couple seemed to be very good friends. Tror jag sett? Nej, eller jag vet inte hur känd den är. Alltså det är ju, om man säger så här, huvudkaraktär eller huvudskådisen är känd. Men jag har ju bara sett den för att den typ gick på tv när jag var liten. Så jag vet inte hur känd den är. The couple radiated something akin to lightheartedness, to freedom. Perhaps some people out there truly found a way to live happily ever after. Det är inte Shutter Island. Äldre än så och mindre känd, tror jag. A picture of Wilfred in his youth. Carl figured right away that the man must have been some kind of wildlife officer. Jag känner också att det här spelet vill nog att jag ska använda journalen bra mycket mer än vad jag gör. Jag är så fruktansvärt less på journaler i spel. Jag måste sluta spela journalspel. Problemet är just att, så här, att säga typ du borde verkligen se glaset med julmust. Den är så jävla bra för den har så sjuk twist i slutet. Då har du redan pajat halva filmen för den personen som kollar på den. Jag hade som i en film där jag jag råkade nämna en spoiler. Inte vad det var för spoiler, men så frågade jag hallonkräm så här, vilken film var det? Jag bara, nej, jag vet inte om du har sett den, men jag vågar inte säga, för om du inte har sett den så tror jag att det är en film du vill se. Så väntade jag typ 3-4 veckor innan jag frågade så här, har du sett den här filmen? Han bara, nej, jag har tänkt se den. Jag bara, okej, jag bara undrade. Så jag lyckades undvika att spoila för honom att det finns en twist i filmen. Sen visade det sig att han hade sett den twisten på TikTok ändå. Jävla barn. Eba! Tacos! Hej kompis. Hej kompis. Hur mår vi? The Fantasy Page 3. Varför vill jag läsa den 3:e sidan i en fantasy bok?
The first time he met Beatrice, however, she unexpectedly revealed her troubled origins to Mathieu. She was adopted at the age of 4, and recalling her former life still gave her a hard time. She played the piano in so graceful a manner that people often thought she may be the natural offspring of a musical virtuoso. She always cried before falling asleep, torn from the inside by a dreadful pain she couldn't explain. Illest rhyme. She confided to him so profoundly that Mathieu couldn't get enough, coming back every night to learn every single thing of what would come out of that delicate mouth after pulling one last breath out of it. Every night he reflected on what the death of Beatrice would mean in terms of losses to humanity's common heritage, be it the sound of her sobbing or of her piano melodies, the compulsive tapping of her long index finger on her temple when she harbored dark thoughts, or any other little thing. It didn't matter. Everything would indiscriminately vanish. Everything! All these thoughts made for some blissful slumbers indeed. Then days became weeks, and before he knew it, it was Matthew's turn to throw his secrets at her, his hopes, his cries of despair, as if throwing coins in a wishing well. She'll be dead by the end of the month, he promised himself. Ooh. Ingen TV här eller? Novel page 4. Okej, vi ska tydligen läsa den här boken. The two lovebirds were still going at it 7 months later, though confiding fears and desires alike near the fireplace several days a week. The populace took notice, and wounding words eventually found their way to Matthew's ear, prompting him to take action to prove his gentlemanship. He had to ask Beatrice's hand in marriage. He would have more than enough time to kill her later. Vad är det för bok? Today, when Matthew stares at the motionless ceiling, just like he did 20 years ago, he still wonders what he would be removing from existence by slitting Beatrice's throat. What he would be depriving his children of. Then, as if soothed by his fantasy, he gently drifts off, smiling the night away. Okej. Ska vi säga. Alltså det är en stor del till varför jag inte kollar på filmer som just kommit ut, för jag ska glömma bort att jag sett det på TikTok. Ja, jag är glad att jag aldrig riktigt fastnade i TikTok. Not a single weapon was left. All of them were gone. Jag fastnade aldrig i... Jag har aldrig haft TikTok. Jag har liksom aldrig haft någon anledning att skaffa det egentligen. Och det är skönt. Kulor. Just det, vi har en pistol. Tror jag. Equipment. En revolver. Okej. Bait, nysning. Konapoli, you win if you pass go. Okej. Därav namnet Kona, kanske. Fancy page 2. Jag har hittat dem i fel ordning. Jag ska inte göra det jobbigt för det, men det är bra att skaffa TikTok för att lägga upp videos för att folk ska hitta din stream. Det är lugnt. Nej, jag har fan 13 viewers nu. Det är typ 12 mer än jag förtjänar. So it's all good, man. Men tack för tipset. It was around that time that Matthew... Vänta. Ska vi hitta första sidan? Nej, jag tänker inte göra en grej av att läsa den här konstiga novellen. It was around that time that Matthew met Beatrice, of mediocre beauty at best, the girl with her distinctive features, cheeks covered with large pox-like freckles, Jew nose, oily forehead, tired but vibrant eyes, shaded red hair, slender as a child body, chirpy laugh, you name it, was the very image of innocence. That happened to be precisely the kind of victim Matthew was picturing in his mind, though. One night,
As he was contemplating the ceiling of his bed, he swore to himself again and again, "I'll kill her." His dreams were later filled with images of the imminent crime. He had come up with a simple enough plan. One fine evening, he would visit her place to become familiar with the area's intricacies and feel closer to the impending murder. So slowly dig into Beatrice's thoughts, desires, dreams, and abilities. This way, he would be able to get a concrete sense of what his sinister deed would be stripping away from the very fabric of life. The whole thing would take 2 days, a week at most. Jag ska också att den kallas för The Fantasy. Men jag frågar om jag kan få en bild på... Jag vill ha en bild på Bosse. Så länge det inte är mina kusiners pappa Bosse. Det är för sig vore kul att se han ser ut idag också. Jag har inte träffat honom på typ 30 år. Men om det är ett djur så ser jag det mycket hellre. Den här familjen har ett handfat blommor. Är du nöjd nu? Ska vi stänga de här? De här är i vägen för min... Jag får inte stänga någonting. Jag vill gå fram till kranen och in. Ja. Ska vi se. Det kanske skulle börjat i rummet där man kommer in. Och så är en bebis. Okej, nu har vi läst alla sidor bak. Vi har läst en Memento-style. Matthew had yet to add murderer to his career. Det här var jätteirriterande by the way. Att så här, texten är över text så det är så här vitt på svart på Matthew had yet to add murderer to his curriculum. He was fond of new experiences, especially the most thrilling ones, and taking the life of a flesh and bone individual who the night before was still able to think, dream, fantasize, calculate, read, held the promise of exhilarating sensations. Unlike Raskolnikov, it wasn't about axing an old Jewish hag to pieces to test some lunatic theory. Not at all. Matthew just wanted to know how it felt. It seemed so simple, horribly simple. He didn't have any particular victim in mind. Like most people, his desires ran quite wildly, so he only had a vague idea of them in mind. He pondered using a rifle or a knife, assassinating a young girl or an old man. He tried to focus on practicability. His victim would have to be defenseless. Bodybuilding wasn't exactly Matthew's strong suit. He would have to act spontaneously, but not too much. He wasn't that eager to learn what spending the rest of his life in prison would be like. Some experiences carry just too high a cost to be worth it, really. Jag har varit inne här. Ute här. Jag ska kika på Bosse sen. Okej, ett sista svep här inne. Se om vi missar någonting. A picture of Wilfred in his youth. Carl figured right away that the man must have been some kind of wildlife officer. Okej. Tar vi oss vidare. Var ska vi ut? Där ska vi ut. Inventory full. Det är lite irriterande att de här stänger sig själva. Man vet inte riktigt om man har öppnat dem eller inte.
Bott i 8 veckor och typ det gulligaste jag sett i hela mitt liv. Ja, det ska bli kul att se. Hur mår André? Jag mår helt okej. Har varit värre, har varit bättre. As per usual. Nu går vi ut ur bilen för att kolla var vi ska någonstans. Jag vill veta, för namnen står inte om man är i bilen. Cabin började vi. Vi har varit hos Roy Bedard, Lachance, General Store och Blä. Ska vi ta Shack då? När vi ändå håller på. Så har vi liksom betat av den högra nedre delen. Så kan vi åka över vattnet och ta de här. Om vi nu ska överallt. För här verkar det inte som att det finns så mycket mer. Hamilton där uppe. Det är väl slutet av spelet, I guess. Vi tar oss till Shack. Gillar fot mot snödjur. Det är jätteskönt. Det är på nivån att jag faktiskt... Jag vet inte hur volymen är för er. Ljudtekniker Johan. Nedrans ljudtekniker. Vad har du för åsikt efter att ha småkollat lite? Jag har ju väldigt låg volym. Men det är också för att jag ska kunna höra mig själv tänka. Men jag skulle kunna höja volymen lite för att... Typ, eller bara höja SFX-volymen lite. Så får man mer knarr mot kängorna. Pisslågbolle, det är Launa. Då höjer vi ljudeffekterna. Så du kanske hör dem och får njuta också. Han är väl någonstans nu. Vi ska ut. Det betyder att vi ska vänster här nu, ja. Rocka ner. Och jag tänker dubbelkolla, för sån är jag. Jag inte åker åt fel håll. Ja, vänster. Förbi General Store. Jag hoppas jag gör det här. Det finns säkert en rätt och fel ordning att göra alla de här husen. Typ. Nu kommer jag hitta så här, du hittar en lockbox där du behöver en nyckel som du hittar i ett hus som du borde ha varit i redan. Typ så. Det är bara en gissning. Om man gör det i fel ordning så att säga. Det är inte streamen som laggar, det är spelet som laggar. Oops. Jag gick lite fort där. Och vi ska inte vänster här än. Stanna. Utan vi ska, just det var inte Hargis ville att det skulle, men vi ska först till Shedden, så första höger här. Bara för att beta av den. Nej, jag tror det var en bil. Wait, är det hit vi ska? Ja, det är hit vi ska. Om vi får. Vem vet? Lag. Boom. The Woodlots. Wait. Ja, det här är bara något litet skjul, det är inte hit vi ska. Vi kan plocka på oss logs som vi har fullt inventoriet. Cabin A. Small but cozy. The perfect place to warm up. Ge mig yxan. An axe. Not too shabby. Carl felt he needed to protect himself. Vi har väldigt många mordvapen just nu, men vi har ingen att mörda. Eller vi ska inte mörda folk, men... Vi har sett lite vargar, men de har inte attackerat oss. En bra knarr. It was a typical shack. Just like the ones you hear about in Quebecois legends. Local lumberjacks used it to rest and twice a day heat up their pea soup. Move piece? Who quits a game one step away from victory? Das ist ein good question.
They should have put a carpet here. Okay. Var det bara hans inredningsåsikt eller? Half full or half The empty? leftover food, the clothes, the general warmth of the place, no evidence of escape. Carl was sure of it. People were here not long ago, and they expected to come back. Mm-hmm. Okay. Måste säga att survival-aspekten av det här spelet känns ganska onödig so far. Du måste tända brasor för att inte frysa ihjäl. Man måste säga att jag inte ens tänkt på det. Jag bara tände brasor för att spara spelet typ. Här var det snöstorm. Okej, jag kan åka höger eller vänster. Vänster är huset jag kom hit för.